Igår så nåddes vi ju av den otroligt tråkiga nyheten att Linda Haglund avled i lördags den 21 november. Linda Haglund anses av många ha varit en av Sveriges första riktigt stora kvinnliga friidrottare, och den som kan berätta mest om det är väl TV4s expert A. Lennart Julin. Så till bilder av Linda Haglunds karriär, Lennart, hur minns du henne? Jag minns henne som just precis den första moderna kvinnliga friidrottsstjärnan som blev känd utanför friidrotten. Vi hade på 40-talet en Nora Anna Larsson som också var folkkär, som sprang 800 meter och satte världsrekord. Lite grann i Gunder Hägg-eran, men hon var ensam. Sen hade vi enstaka duktiga kvinnliga friidrottare, men de stod alltid i skuggan av de manliga. Men Linda Haglund var en som inte stod i skuggan. Hon var inte bara duktig, utan hon syntes och märktes. Hur bra var hon? Hon var väldigt bra, och när man tittar tillbaka, hon var ju framförallt en kortsprinter. Det kan man se på det här 100-metersloppet från OS, att hon var stark i början. Och sen tappade hon på slutet. Hon ledde ju den här OS-finalen 1980 ganska länge, men faller tillbaka. Hon var ju som bäst på 60 meter faktiskt, där hon blev Europamästare en gång inomhus. Men det intressanta är att den tid hon gjorde då, 7:13, som fortfarande är svenskt rekord, det var då... Hon var tvåa bakom en som satte världsrekord inofficiellt på den tiden, 7:12. Och 7:13 är en tid som i stort sett, om man tittar igenom hela historien, fortfarande alltså skulle ge en plats på den övre halvan i en VM-final. Alltså, det är ju helt enormt. Och det är alltså en tid som hon gjorde 1978. Det är alltså nästan 40 år sedan som hon gjorde 7:13. Och det, man tar alltså medalj, vad är det? Det är... För 4 år sedan så tog man medalj på inomhus-VM på den tiden. Så det visar någonting om hur extremt duktig hon var just på kortsprint. Ja. Men var det för att hon var så bra som hon inte stod i skuggan, eller fanns det andra anledningar? Ja, det fanns andra anledningar. Alltså hon syntes och märktes på ett sätt. Jag kommer ihåg första gången som jag såg henne på ett DM i Stockholm. Och det var liksom även om inte det var ingen publikevenemang, men på något sätt så drogs blickarna ändå mot en då 16-årig Linda Haglund. Det fanns någonting. Hon hade inte den vanliga träningsoverallen. Hon hade liksom någon slags, ska vi säga, artistframtoning, någon slags uppträdde. Hon inte bara idrottare, utan hon uppträdde. Och det visade sig väldigt tydligt. Men det kunde ju ha varit patetiskt om hon inte hade varit duktig på att idrotta också. Det är viktigt att man verkligen presterar och inte bara är effektsökande. Dopningsavstängningen 1981 efter SM, vad vill du säga runt den? Ja, den var ju chockartad. Man ska veta att det här med doping var liksom, det var någonting helt annat på den tiden. Nu är det mycket större uppmärksamhet. Det testas hela tiden. På den tiden var det ovanligt med tester. Det gjordes kanske vid 3 tävlingar per år eller någonting i den stilen. Så man var inte van vid dopingfall egentligen. Och det här var ju speciellt eftersom det var en kvinnlig toppidrottare som hade tagit anabola steroider. Det hade väl funnits några fall med manliga kraftsportare, tyngdlyftare, kastare eller någonting i den stilen. Så det här var ju någonting, det var ju chockartat. Mm. Det var det verkligen, även om man levde också då i en verklighet då man inte moraliserade så mycket allmänt över dopingen. Det var på något sätt, man ska komma ihåg att den här historien, vi levde då i en tid när preparat växte fram, alltså man tog vitamintabletter, man tog proteintabletter, allting skulle lösas. Framtidsperspektivet var att man äter ingen mat i framtiden, man bara stoppar i sig näringstabletter av olika slag. Och det här var liksom bara ett steg på vägen till att börja med. Det skrevs helt öppet om det på 70-talet, om att det här förekom. Men sen började man ju se avigsidorna, och sen så har liksom attityderna förändrats så mycket över tiden. Men det var ändå en chock att det var en kvinna. Mm. Och Linda fick givetvis leva med de konsekvenserna. Vad har hon betytt för svensk friidrott, om vi ska hylla Linda Haglund? Jag tror att hon framförallt visade, hon var en föregångare när det gäller kvinnlig friidrott. Att den inte bara var, ja det är kul att det är med, alltså en vanlig tävling så var det, en gala var det kanske 12 manliga grenar och 2 kvinnliga, eller någonting i den stilen. Men hon var en som gjorde kvinnlig friidrott till en huvudattraktion också. Och jag tror att hon inspirerade väldigt många generationen efteråt. Alltså de kunde identifieras med henne, en ny generation av tjejer som var födda på 60- och 70-talet. Där liksom den kvinnliga friidrotten växte fram. Linda Haglund var född 1956, en av flera kända 56-er. Ingmar Stenmark, Thomas Wassberg, Frank Andersson och Björn Borg. Och
Flera av dem har förstås uttalat sig efter att Linda Haglund har gått bort. Björn Borg säger att vi har mist en underbar människa, som ett citat bland annat. Och Patrik Sjöberg, en väldigt positiv, rolig och självsäker tjej. Som en av 56-erna så var hon en superstjärna i våra ögon. Tack så mycket, Lennart. Tack.